Disney ta dig med till en värld med pratande fiskar och vänliga lejon. Där fantasin låter dig sväva fram så länge du har tron. Nu flyger vi fram i ett magiskt äventyr. Angela Lansbury är stjärnan i den här förtrollande musikaliska fantasin där det vimlar av överraskningar. Walt Disneys Oscarsbelönade sängknoppar och kvastskaft.